Yes, let's push me in the lane. Let's push me in the lane. Jävlar, Fredde! Fan, sjukaste... Vad endast in i skjutslingen är här för någonting, va? Vad fan, har du tagit in ditt eget jävla privata preventivmedel och ställt det mitt i vardagsrummet? Alla ska vara! Nej, alltså det är min nya företagsdator bara. Jaha? Så företaget, de har inte sitter och spelar massa jävla nördsvett äckelspel här, eller? Vill du någonting, eller? Ja! Har du tagit som Tourette någon gång? Ja. Jag har hört talas om Tourette förut. Alltså, drömmen. Jag ska gå runt och säga att jag har Tourette. Jävla nice. Va? Ja, men alltså såhär, man går runt på stan och ser man någon som är ful och äcklig. Och man bara, du är ful och äcklig och jag hatar dig för att du är en bitch. Och de bara, vad fan, så där kan du inte säga. Liksom. Och jag bara, jo, jag har Tourette. Och de bara, ah, shit, har du Tourette? Förlåt. Här har du en bulle. Jag vet inte vad de skulle säga, Fredrik. Fast det är inte så Tourette funkar, Thomas. Alltså Tourette, det är snarare motsatsen. Det är ju att du säger saker som du inte skulle vilja säga. Jag tror nog att det är väldigt jobbigt om jag ska veta. Fredrik, sluta! Var så jävla nörd, fan! Du är ju clearly misunderstood the whole freaking situation här, alltså. Var det något mer du ville, eller? För att jag... Ja, det var väl allt jag hade att säga. Gå tillbaka till ditt jävla nörd, fan, äckelnörd, äckelnörderi. Okej. Okay. Oh, oh my god, fucking bitch, what you're doing? Yes, so yes, fucking bad, sorry, bitch. Sorry, yes. Sorry. Nej, no. Fan, Fredde, vad fan har du på mig? Fan, no sorry, för helvete. Han kallar det precis en bitch. Se åt honom, shut the fuck up, your mom shoots Viagra per nose eller något. Det tänker jag absolut inte säga. Ja, men säg det nu. Säg mom Viagra per nose. Säg det, Fredrik! Shut the fuck up, your mom shoots Viagra per nose. No, fuck you, I fuck you so much, you fucking suck ass. I will take you, take your dick, I'm fucking cut it up like a little bitch. Var inte det härligt? Tänk dig och få säga det när du vill till vem du vill. Man bara, du är kuk, sorry för rätt. Du, fitt, älsk, jaha, ja. Någonting, man säger saker, sorry, guys. Du fattar, Fredrik. Eller du vet inte om du fattar, det är så jävla bakom det. Ser du, Lea hade jag kunnat säga till vem som helst och bara, jag har Tourette. Hejsan! Om du skrattade eller typ så här så mycket som en smålog åt den här videon, då är du så här skyldig att likea, kommentera och dela den här videon. Och sen så kan ni följa den här kanalen och så kan ni följa Thomas. Fredde, du är så jävla cringe! Vad kan du ens öppna munnen utan att låta som en jävla kuktomte? Herregud!